När musikalen Rock of Ages sätts upp i Sverige tar svenska rockstjärnor de bredbenta påsarna med upp på teaterscenen. Men det är inte sånt stort steg egentligen ifrån det jag gjort med Hammerfall till en teaterscen. För att det vi gör bygger väldigt mycket på det teatrala, på det visuella. Och nu gör man det fullt ut istället för att man blandar upp det mer med musiken som vi gör med Hammerfall. Då. Och givetvis mycket mer agerande. Joakim Kahn spelar en rockklubbsägare. Key Marcello, en gitarrguru. Hade du kunnat föreställa dig för 20 år sedan att du skulle stå på en musikalscen idag? Nej, inte en chans. Men där ser man alltså. Det kan ta roliga vändningar. Vad har du för tidigare erfarenhet från teater? Egentligen ingenting alltså. Det är väl i den glada ungdomen som tonåring. Någon teatergrupp i Mölndal. Men det var mest bara för att träffa tjejer och parta lite som vi gjorde de sakerna då. I februari rockar musikalen på Kina Teatern i Stockholm. I andra roller ses bland annat Johan Reborg, Peter Magnusson och Peter Johansson. Musikalen har gått bra utomlands och fick i somras extra skjuts av en uppmärksammad filmatisering med bland annat Tom Cruise och Malin Åkerman i rollerna. Handlingen kretsar kring en legendarisk rockklubb som hotas av nedläggning. Och i centrum står 80-talshårdrocken med låtar av Guns N' Roses, Twisted Sister och Bon Jovi. Vilka Europe-låtar kommer vara med? The Final Countdown. Rocksångaren Kahns, känd från rockbandet Hammerfall och vinnare av Körslaget, är dubbelt aktuell i vinter. Han tävlar i Melodifestivalen, men inte med en rocklåt som man kanske hade förväntat sig. Istället sjunger han på svenska en hyllning till vissångaren Magnus Johansson. Och det blir kul att höra reaktionerna när folk har hört låten och sett framträdandet och allt. Det är något helt annorlunda. Ja, det hade vi. Det tackar jag för. Tack. Ja, är du klar?